Christer Sipol och jag är chefen för avdelningen för bevarande och foto på Nationalmuseum. Och jag tackar, eller kanske vi alla bör tacka, vi får se, Kai, eftersom han tvingade mig att ge presentation. Eftersom vi återhämtar fortfarande oss efter återöppningen och jag bara hann inte skriva upp det som jag vill säga. Men jag är jättetacksam att du frågade. Så jag berättar lite grann idag om Nationalmuseums resa inom samlingsförvaltning och om val av material vid utställningar och förvaring. Och egentligen bör jag inte stå här och berätta om Nationalmuseums materialundersökningar. Veronica Eriksson som sitter här i auditorium är nyckelperson i processen. Och självklart alla utredare vid enheten för konserveringsvetenskap på Riksantikvarieämbetet. Jag försöker leva upp förväntningar och sammanfatta vår resa ur ett användarperspektiv. Som några av er kanske vet, Nationalmuseum skapade under tidigt 2000-tal ett arbetsdokument för internt bruk kallat material i utställningar. Dokumentet fick en viss spridning till kollegor med rekommendationer, men var ett rörligt dokument som hela tiden uppdaterades internt. 10 år med material och kunskapsutveckling i omvärlden, museets renovering, byggnation av nya magasin och utställningar samt samlingarnas lokala och internationella mobilitet tvingade oss att ta upp materialfrågor igen. Avdelningens gemensamma krafter ledde till att museets ledning tog beslut om rekommendationer för val av material vid utställningar och förvaring i juni 2016. Och de rekommendationerna blev en del vid upphandling av inredning till Nationalmuseum. En sak ledde till den andra och i slutet av 2016 började Nationalmuseum och Riksantikvarieämbetet planera ett pilotprojekt för materialtestning. Vi har ju tidigare sedan 2013 tecknat överenskommelse mellan de två myndigheterna. Å ena sidan lyfter Nationalmuseum behovet av undersökning av olika material och deras lämplighet i samlingsförvaltning ur ett bevarande perspektiv. Å andra sidan har ämbetet ett långsiktigt mål att stödja den nationella samlingsförvaltningen med tillgång till råd, stöd och kunskapsunderlag för beslut om material för förvaring, packning och utställning. I vårt projekt Riksantikvarieämbetets roll var att stödja Nationalmuseum genom att genomföra projektet som vår diarieförd hos ämbetet, bedömningsunderlag för val av material för samlingsförvaltning, etablera en struktur för audit-test som indikationsverktyg och under projektets tid löpande leverera underlag för bedömning till Nationalmuseum och utifrån de förfrågningar som vi lyfte. Och Nationalmuseums roll, självklart, det var att vi levererade material enligt särskilt anvisning och formulär från Riksantikvarieämbetet. Ni som är intresserade, jag har några dokument med mig så jag kan sprida senare. Och den formulär för audit-testning, det fylldes vi in för varje materialprov som vi då skickade till Riksantikvarieämbetet. Det var tydliga instruktioner för att använda nitrilhandskar, rena verktyg, materialprovets vikt, det måste vara minst 6 gram, så representativt som möjligt. Alla produkter måste packas. Vi valde
packat de flesta i zippåsar. Och den stora arbetet som medföljde, det var ju också att alla produktblad, säkerhetsblad, datablad, all information som finns om leverantör, från leverantör eller producent, det behövde vi också med att sända. Ja. Och då fick vi bedömningsunderlag från ämbetet. Och det utifrån den vi bestämde oss vilka material vi använder, till exempel vid inredning av Nationalmuseums fina utställningar. Det som är viktigt i den samarbetet att alla som vill vara med och önska testa olika material med audit test bör tänka på att arbetet är riktigt resurskrävande. Det är ni som tar kontakt med producenter och leverantörer. Det är ni som ställer fråga hur ni använder material. Det är ni som packar, fraktar, tar beslut. Och det kräver himla stora engagemang i organisationer. Men det kan jag säga att alla dessa besvär lönar sig. Eftersom den resultat är underbart. Den är tillgängligt till alla via Riksantikvarieämbetets databas. Vi självklart följer ju likabehandlingsprincipen. Så det är inte vi som säger att Nationalmuseum har valt använda viss typ av material som rekommendation. Det är igen den som vill använda något som har testats måste ta beslut utifrån sina egna förväntningar och områden. Och jag vill bara tacka Riksantikvarieämbetet och alla medarbetare på bevarande.